allihopa igen. Squaresoft presenterar. Det står ju såklart Final Fantasy 10. Det är dags. Så får vi skapa våran nya spel. Yeah, jag spelar med kontroller, det känns väldigt ovanligt det här. Okej, här har vi nu grejen. Vi ska välja mellan Standard Sphere Grid och Expert Sphere Grid. Grejen är att här verkar det som att när man läser på Standard Sphere så står det, det är för nybörjare, det är enkelt. Grejen är att jag tycker att Standard Sphere Grid är mycket bättre. Skillnaden är att när du kör med, alltså för er som inte vet vad Sphere Grid är, så är det alltså ett sätt att man förbättrar sina karaktärer, gör dem starkare på. Och Standard Sphere Grid är upplagt på det sättet som karaktärerna är tänkta vara. Och sen så, ja. Men Expert Sphere Grid, då får du, har du enklare att ändra om en karaktär så att de blir bättre på någonting annat som du gillar istället. Men jag tycker inte det är någon del. Och plus att jag har läst någonstans att det finns mindre platser att förbättra karaktären på Expert Sphere Grid. Så fuck nej. Vi kör på standard. Jag ska vara tyst här litegrann förresten. Låt dig suga in kvaliteten på musiken i det här spelet. Sug. Ja, detta fantastiska spel är dags för oss, och det kommer bli ett par avsnitt kan jag säga. Jag kan väl börja med att säga det. Snälla, ni som har spelat spelet och ni som, ja ni vet, har gjort det förut, avslöja ingenting i chatten eller i kommentaren om. Ni får vara lite kryptiska så att det inte går att förstå vad ni menar. Men ja, precis. Visst att ni kanske kan säga att kommer du hämta, jag vet inte, anime snart, så kommer inte folk förstå det kanske direkt. Så då är det okej, men ser ut att ha någon folksamling här. Och de lyssnar på ganska sunkig musik, måste jag säga. Oj, nu händer någonting spännande. Vad är de ute efter? Ja, varför? Ja, just det. Kommer en skugga eller en spökpojke här och går ut genom för ingenting. Visst. Här kommer någon plaptåskor.
Kan det vara vår huvudperson eller vår huvudkaraktär i spel? Jajamän. Det är Tidus, eller Tidus, hur man nu vill uttala det. Jag vet inte riktigt, hur tycker ni jag ska uttala det? Ni får säga. Om ni vill att jag ska uttala det med Tidus, för nu ska jag säga det med 2D. Jag har för mig att jag, det var ett par år sedan spel här, så jag tror att jag uttalade Tidus senast. Jag kanske gör det också. Nu måste vi snacka med våra fans här igen. Vi spelar en sport där, vår huvudkaraktär som heter Blitzball. Och han är väl en stor stjärna i sitt lag. Tidus, ja, vad får han heta? Inte Hartwig, jag tänkte på det ett tag, men nej. Det blir inte så. Storungarna vill ha sina bollar signerade, men tyst. Take it easy. Ja, precis, take it easy, fan. Han har fullt upp här och signerat den andra bollen medan jag står på och tjafsar. Vi får ta besöka de små tösen här också. Hallå! Jag slår bara om att enda anledningen att han signerar deras bollar är att de har så skimpiga kläder på sig. Hot pants och den kortaste klänningen i världshistorien. Det var inte mycket tyg i den. Kolla nu någon, snart nästa shot här på dem. Här, kolla! Kolla vilken kort klänning hon har på sig! Den är typ lite, den typ, fan, har en dragkedja där bak. Den var typ, shit. What seat? Inte så bra typ när hon har klänning som väl en typ 2 centimeter rump efter rumpan slutar. Herregud. Jag visste om det är vad hon tycker om. Sådär, måste vi gå vidare och få en liten scen till. Well, gotta go. Cheer for me. 2, 3. Teach us how to blitz! Jag har aldrig hört det förr. Hey, I got a game to play. Redan efter första gången jag spelade genom spelet så började jag säga med där. Okej, okay, vad fan har du att säga? Okej, han lyder en vilt främmande person som bara typ kommer fram från ingenstans och står bakom honom och har mysk och kläder. Ja visst, nej, men vi lyssnar på dig, vi lyssnar på dig heter det. Inte alls konstigt. Men, vi köper väl det. Jag klagar inte på spelet, jag bara försöker vara rolig. Ja, just det, lite mera gulliga scener här på staden Samarkand som den heter. Kanske möjligtvis namngiven efter Samarkand, en stad i södra Asien någonstans. Jag kommer inte ihåg vilket land det ligger i, men jag tror det ligger i sydvästra Asien någonstans. Eller möjligtvis mitt med mitt, nej, sydvästra skulle jag tro. Samarkand. Jag tror det är Asien. Någon som vet bättre så får ni gärna säga till. Precis. Okej, det ser lite mysk ut. Okej, det är ganska svårt att få det emulerat bra till dator, PlayStation 2, kan jag säga. Det är ganska krävande. Men när jag väl fick inställningen bra. Guess vi får lite bakgrundshistoria nu. My dad must have been his biggest fan. I knew how sad he'd be. Heck, we all were that day. Men då har folk stått här ute. Zanara, I said to myself, what are you thinking? I went running straight back home. We sat up talking about Jack all night. My dad and I never talked so much. Vi behöver kanske inte lyssna på det. Det går för att se något viktigt här. Anyway, 10 years later, the Jack Memorial Cup tournament is today. The two teams that won through to the finals are, of course, the East from East and the Duggles from East. För att hedra den stora spelaren Jack. I know there's a lot of people out there today to see the star of the A's. In just 1 year, he's become the team's number one player. He's Jack's blood and a new hope of Blitzball. What kind of super play will he show us today? Tidus är alltså Tidus. Will he see his father's legendary shot? Jack's son, eller precis. Tidus. Vi måste gå och skynda oss till arenan här så vi kan spela matchen. Och våra fans är helt fri. Kolla vad fyllt den springer på platsen här nu. Så, ja, här får man typ slå sig igenom sina fans här. Kommer vi se den i matchen? Så man får typ knuffa undan dem här nu. De håller i honom och de vill tafsa på honom. De vill ta i hans kropp. Sluta, sluta. Sådär. Vi kan faktiskt avsluta klippet där, så ska vi börja med en epic scen nästa gång. Det här var Kalabö med Let's Play Final Fantasy 10. Hejdå!